Jag har med mig en liten blomma här. Ja, vem? Oh vem? My goodness, Bagges. Vem? Denna gången är det lite Kirsti. Tack så mycket, kära du. Queen of Idol. Tack så mycket. Ja. Och vem har vi den äran att få en rosa? Alex heter jag. Alex? Borghesi. Okej, okay, vad ska du sjunga då? Love Yourself med Justin Bieber. Det är bra. Det är bra titel. Mm. Det är bara börja. Ja. For all the times that you rain on my parade and all the clubs you get in using my name, I think you broke my heart, oh girl, for goodness sake. And now I know, I think I'm better off alone. If you like the way you look that much, oh baby, you should go and love yourself. And if you think that I'm still holding on, baby, you should go and love yourself. Du ska veta att jag uppskattar otroligt mycket, yeah, den här rosen. Och önskar dig men allt sjunga, fantastiskt. Men sjunga, kanske inte i din, okay, nej, men det är inte din grej. Okay. Nej, det kan vi etablera. Tack så mycket. Tack.